Hejsan, det här är Torbjörn Sassarsson för Newsvoice. Det var jag som grundade tidningen för 10 år sedan. Och vi har lyckats hålla oss vid liv och vi har kunnat producera innehåll under alla dessa år. Men nu har vi höjt ribban lite och vi har börjat producera innehåll på engelska. Vi har börjat att översätta mer från texter från utlandet. Vi har börjat röra oss mer ute i fält. Vi har börjat använda video mer. Och vi har börjat köpa in innehåll från frilansare mer. Så att vi har höjt ribban och då behöver vi också ha mer pengar till rörelsen. Och först vill jag säga ett stort tack till alla som har donerat. Fortsätt gärna med det. Men det som nu krävs, det är mer intäkter för att kunna hålla igång verksamheten. Och alla dessa frilansare och så vidare. Så att jag vill be er att försöka ställa upp med att köpa en prenumeration eller köpa artiklar styckevis. Därför att från och med imorgon klockan 10.00 torsdag den 18 november kommer vi att sätta upp en betalvägg för samtliga artiklar i Newsvoice. Men det är en mjuk start. Du har möjlighet att registrera dig, men du får 10 artiklar gratis. Det bjuder vi på och sen kommer kostnaderna att hållas låga så länge vi kan, så att du kan fortsätta läsa våra artiklar. Genom att du betalar och hjälper oss på det sättet så kommer vi att kunna göra mer innehåll. Vi kommer att säkra Newsvoice framtid. Så jag hoppas på att du ställer upp och så ställer vi upp för dig. Tack så mycket.